Stefan Löfven hoppas på att Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar ska vara beredd att släppa fram honom igen nu när frågan om hyrorna har lagts åt sidan. Men det räcker inte hela vägen. Han måste också försäkra sig om stöd för regeringens budget, och då måste han antingen locka tillbaka Nyamko Sabuni till sin sida eller förmå Annie Lööf att riva muren mot Vänsterpartiet. Annars får han knappast det stöd han behöver, och han riskerar att hamna i en ny akut politisk kris redan till hösten. Mm. Och så har vi en centerpartistisk rebell i den här leken som kan avgöra till moderatledarens fördel. Ja, som vi hörde är läget oerhört jämnt. Det räcker med att en enda ledamot byter sida, och den personen kan vara centerpartisten Helena Lindahl från Västerbotten som röstade emot Löfven 2019, men i misstroendeomröstningen senast la ner sin röst. Så det är oklart hur hon tänker göra nu, men skulle hon rösta emot Löfven en gång till, då har Ulf Kristersson god chans att bli statsminister.